Ja, der hat auch einfach Na, mach auch gut, halt so. Ja. Det är det nu är då vi på tema. Vad vill du leva? Ja, han hade varit så sen lite mer än 3 minuter. Han har ju lite fixat det knedigt först. Ja, jag fixar en kväll med lite thailändsk whisky. Han hade kapten Morgan eller Fireball. Sen är det läkt imorgon. Man har väldigt mycket så det är så. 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 Det är så